Hej och välkomna till Minecraft. Hallå! Åh, vad jag skrek där precis innan. Ja, jag blev rädd i skitan. Det skar sig. Det var inte meningen. Jäklar, vad roligt det var. Vi ska fixa oss lite. Lite sovsäckar, lite portala sängar så vi kan ha spån hemma under trädet. Ja, i en gråta. Där vi även har en waystone. Och sen har du en waystone med dig. Ja, det har jag, så vi kan komma hem enkelt då. Jag skulle vilja hitta lite wheat faktiskt. Mm. Så vi kan göra bedroll. Jag har tre stycken ull på mig. Här har vi ju pillager också. De ska vi slå ihjäl. Ja, vi ska slå ihjäl alla. Det borde vi faktiskt göra. Ull. Ja, just det. Ska vi gå hem och hämta sax? Jag gör det. Just det, jag lade av mig allt järn. Ja. Jag går hem efter sax och så klipper vi upp dem där och så får vi varsin säng sen. Det har du faktiskt helt rätt i. Det är två olika torn här. Jag tar det ena tornet och kikar vad det är för något. Ja, gör det. Det är även någon typ av... Jag vet inte. Det ser ut som någon liten pyramid med en trappa upp på toppen. En lille pyramid. Lille pyramiden, ja, den är där i skogen. I skogen. Om vi hittar wheat, som sagt, det är ju typ i vad finns det? Vi hittar ju någon sån här stable förut, stall. Ja, där det var ju massor. Så vi inte går in i en bio och fixar det, för där var det ju. Nej, det ska vi inte göra. Jag känner igen det här tornet i alla fall. Det här är väl den här modden med dungeons när du har liksom du går igenom ett lager och sen går du igenom nästa så blir det svårare och svårare. Okej. Okay. Ja, det ser definitivt ut som den. Var du inne i huset bredvid tornet? Det knubbiga tornet är jag inne i. Knubbig torn? Det var den modden. Det är ju väldigt bra grejer längst ner, men det är ju också väldigt svårt att ta sig igenom en sån här. Jo, så är det ju. Så att jag struntar i den. Det sitter fågeltjejer i träden som du inte vill attackera. Okej, har du provat? Ja, inte i det här modpacket, men andra. Jaha, ja. De är OP-farliga. Okej, ja, då ska jag inte göra det. Nej. Här är... Den dungeon här, tror jag. Ja, det är samma som i det där knubbiga tornet där. Ja, knubbtorn. Men den här är ju ett annat torn. Det är väl det här med böcker. Det här är ju ett trollkarstorn, ja. Ja, det finns ju grejer i kistan längst upp. Oh, just det. Men man får ju inte öppna den bara direkt. Man måste ju ta bort... Det är ju TNT i de här. Ja, så det är lite sprungs. Ja, för... Nej, vänta. Nej, det var inte ett sånt torn. Nej, det var inte ett sånt torn. Det fanns ingenting här. Jag fick en emerald. Jag kikar i huset som är bredvid. Mm, ja. Kan vara så här dwarvhus igen. Ja, men han var ju snäll. Ja, the good place. Oh, är det här... Ja, det här är ju sånt där torn med en portal i. Blue Skies. Okej. Tror jag det. Eller? The good place. Nej, jag hittar diamanter. Den serien är rolig. Ja, den är faktiskt jätterolig. Jag älskar den. Ja, jag kollade igenom den två gånger faktiskt. Ja, det är sjukt. Nu har jag wheat på mig. Så om du hittar ull, vilket vi skulle gjort. Jag klippte ju inte på den. Jag sprang förbi dem bara. Aha. Men jag kan gå och klippa dem om vi hittar tillbaka. Ah, jävlar, han flyger! Vad är det? Den Enderman. Du har vingar! Ja, klipp den! Nu fick jag blindness. Och det ekar. Abrakadabra! Åh, vad är det här? Jag fick en... Mystic Wand. Regeneration Gem. Oh. Det är bra. Den har röd text. Det är ju sån här rolig ton där, ja. Okej, okay. Aha, den är två ljuses på. Jag ska gå upp och hämta waystone i den här tornet bara. Ah! Ja, men de är ju bra. Ja. De är jäkligt bra. Vi upptäcker lite mer, för... Ja, vänta, jag kan söka här på sword. Åh, jäklar vad svär det var. Det är mer än en sida med svärd. Jag tror bara vi liksom börjar undersöka mer i grottor och så kommer vi hitta the shit of all shits, tror jag sen. Ja, för det här vet jag inte om man gör svärden. Eller om man hittar dem liksom.
Om du klickar på dem och det inte kommer upp något recept, då hittar du dem. Ja, ah, ja, precis. Blazing Journal, den lilla skärmen är fylld med text om vad den gör. Det är en bok. Ja. Aquamarine Sword. Det är för att du har så jävla högt GUI. Det är därför det är fulla. Ja, men det var väldigt mycket text. Det här var lite cool. Sword Handle. Better End Forge. Ja, det var väldigt många olika moddar som svärden ingick i. Ja, ah, okej. Okay. Den där Fire and Ice. Eller Ice and Fire eller vad den heter. Till exempel. Ah, de har den, ju riktigt OP-grejer. Ja, ah, det... Den har jag liksom aldrig börjat med. Jag vet, jag har spelat den många gånger, men aldrig... Jag har kört igenom den modden en gång. Det tar... Hours and hours and hours and hours. Endless trash! Det är så mycket grind i den. Waystone! Oh yeah! Och, kan jag också säga att jag hittar något coolt nu kanske? Vi ska se. Guldäpple! Oh! Behövde du wheat? Jag har wheat. Du har wheat. Behöver du mer wheat? Nej, vi behöver 3 ull till. Och äpplen vill du inte ha, antar jag. Nej, det har jag ingen användning av. Nej, nej. Nu ska jag paraglida ner från den här tornet, tänkte jag. Kanske kommer dö. Ja, det är ju, tänk på att du kan inte paraglida så länge. Nej, precis. Men jag terrar. Jag har ju min spawnpunkt hemma annars. Ja. Jo, det har du ju. Jag vill neråt. Jag vill inte... Alltså, man glider ner så jävla långsamt. Kan du... Ja, just det. Men kan du inte scrolla över till något annat och sen tillbaka igen? Nej. Jo, aho, det gick. Där var du, ja. Och... Ja! Nej. Oh, kasta en boomerang. Jag trodde jag skulle få tillbaka den. Det fick jag inte. Nej, det var taskigt. Det var ingen bra boomerang då. Nej, jag kastade den, landa här någonstans, men... Ja. Men ja, nej, då... Behöver du en ny järnhjälm förresten? Nej. Nej, då suttar den. Hej då. Var den helt ny? Ja. Ja, men då kan jag ju bara byta ut den jag har. Ja, det är det jag tänkte. Ja. Jo, jag ville ha en twerk bench. Det kan vi lösa någonstans. Jag tror... På. Vi gick inte att göra kistor om det i alla fall, men vi kanske kan ta... Kan man göra en twerk i sådär? Men det här kan du väl göra? Ja, det kunde jag! Blir det natt igen? Ja, det är jättesnabbt. Det var så roligt. Ja, vi sov ju alldeles alldeles nyss. Kolla! Vad är det där? Vi måste hitta ull till dig när det blir natt nu. Ja, jäklar! Men kolla den där! Ja, men jag vill inte. Jag måste hitta ull. Är det en stor enderman eller? Nej, det är en gigantisk svamp. Nu är du jagad av en sån där stålman eller enderman igen. Ja. Så vi kollar huset om det var någon säng där. Jag såg en säng i något hus jag var i. Ja, bra. Jag har ju bedroll som sagt. Ja. Oj, jag fastnade. Det måste ha varit här inne, för det var här jag var nyss. Dubbel säng! Jag tar bort den här, för annars så blir det knas. Oh, jag tar med! Oj, jag med! I luften tydligen. Nu satte ju du spån här i alla fall. Ja, men det... Det var inget. Nej, jag har ju bara e-point och grejer. Ja. Fan, vilket håll kommer ifrån? Härifrån var det. Ta med en säng, softies. Ska vi inte göra en sån där på vägen då? Jo, men vi har ju ingen ull. Men de där fåren som var här då? Jag guidar dig så klipper jag. Hopp! Gud vad äcklig den där var. Ja, det var jätteäckligt ljud på den. Han dog sin helvete. Vi svarar härifrån vi kom. Jo, det var det. Mm. Ja, det här rustningsljudet är ju underbart. Akta hål. Det var ett hål här. Det såg djupt ut. Ja, det var... Enderman, äckel! Akta i hålet och sen ramlar ner i hålet. Ja. Man ska aldrig stå och titta ner i ett hål. Nej, jag märkte det. Oh god, det är en stor goblin här. Snälla dö. Jag är fan... Jag är sån där nausea. Nausea. Ja, vi får bygga upp det här då. Ja, jag ska bara... Mina lite. Gå inte till den stora svampen. Ska jag inte göra det? Alltså, du jobbar, gör det. Okay. Gå till den. Ja. För Guds skull. Okej, okay, ja. Då går jag till den. För figgens skull.
Ja. Gå och titta där bara. Gå och titta vad som finns. Det är jättekul där. Åh, vad kul det är. Åh, jäklar. Ja, visst är det roligt. Men svampen ser jättekul ut. Ja, det gör den. Jag ser även en kista. Ja, jag ser en kista där, men jag ser också en spån där. Kan vi typ göra en bro i luften dit? Ja, det kan vi göra. Av dirt. Just det. För den där kistan borde ha bra grejer, tänker jag. Ja. När det är så pass svårt att ta den. I'm hoping so. Ja. Jag börjar och... Alltså när det är sån här världsgenerering med massa detaljer på, då får man alltid så mycket skit i inventoryt. Ja, ja det får man. Det här är lite spännande. Ja, Archwood Forest. Det här är äckligt. Åh, den där äckliga spindeln där alltså. A saucer full of secrets. Gud vad äckligt den låter. Så, nu hade jag slut. Vad fint du håller fackla för det här. Ja, just det. Åh, det är de som skjuter. Där kommer någon. Ah! Med en trumma. Åh nej, jag har slowness. Åh nej. Jag kan inte springa. Nu dör jag. Åh nej, nej, det hoppas jag inte. Jag kunde inte röra mig för jag hade så mycket slowness. Ja, det är lugnt. Ja. Lota du. En tjantade. Oj, vad var det? Järnstövlar. Det är Skilled Spider. Den har en bossbar. Ja. Nej, och så ramlade ner i ett hål igen. Förbannat. Det var inte så jättebra grejer den här. Ja, så var det inte då? Det var ett par stövlar bara och en enchantad pickaxe. Efficiency 1. Jaha. Ja, då var det... jag trodde man skulle få någon cool armor eller något. Ja, jo, precis. Man kunde ju hoppats. Gud vad det rycker här borta. Ja, det gör det på det ställen. Men jag, där ser jag dig. Jag kommer till dig. Ja, jag... fick lite spö där. Ja. Det var, hej. Det var fint ambient ljud här. Vad var det verkligen? Hör du kvittret? Det var jättefin skog faktiskt. Ja. Jag gillar fågelkvittret. Det var väldigt lugnande. Ser du vad äckligt det där klättrar i alla spindlarna? Ja. De ska klättra med huvudet. Ja. Det är den här skogen tror jag som är ryckig. Ja, verkar som det. Jävlar vad det rycker. Det kan vara under också. Ja, det kan det. Om vi bara går rakt fram så vi kommer igenom den här. Skapligt vad det rök. Här ska vi inte bo. Vad är... Åh, vad är det? Kolla! Wow, luftskepp med stege. Dit vill vi någon gång, men inte just nu tror jag. Vi har ju glider. Ska vi sätta en waypoint? Har vi en extra? Ja, jag har två stycken. Åh, det tornar upp sig någonting gigantiskt i luften där borta. Är det den som rycker i luft kanske? Den här grejen. Det kan det nog vara. Var det där du tog sönder? Jag vet inte vad det var. Oh. Ja, stegen hänger ner där. Ja. Det där är väl också en sån... Ja, men det, här, det är det här som rycker. Det är den här dungeonen som rycker, tror jag. Aha. Men då vill vi... Eller ska jag sätta ut en waystone här? Alltså, ska vi gå upp och kika här? Ja. Jag kan vainmina ett par stycken här. Nej, det kunde jag inte. Nej, noll kan jag vainmina. Nej, vad bra. Det var skönt. Vill du ha mer läder? Hur fan gör vi det? Jag har 8. Vi vill ju ha mer. Vi vill ha brown skin. Buffalon hide. Ja, just det, vi kan kutta grejer också. Ja. Vi kan kutta alla de här lädergrejerna vi hittar. Aha. Det var fel sida tydligen. Det här var det får. Det ska jag klippa. Ja, klipp till dem. Sky high stod det här. Ja. Nu gör jag en bedroll till dig. Ja, det är en sovsäck va? Ja. Ja, så man kan sova utan att sätta spån. Jo, men precis. Vi vill ju gärna ha spån hemma i så gott det går. Nu har vi ju inte det, men... Nej, men sen får vi kanske. Gud, vad det rycker här. Jag måste stänga av molnen. Jag är mitt i molnen. Så. Ply. Ply! Ply! Jaha, ply. Ply, apply! Men vadå, du är på väg upp dit nu alltså? Ja, jag är inne i skeppet här och tittar. Det känns ganska chill faktiskt.
Ja, snart kommer det. När du säger så, då brukar det alltid hända grejer. Nej, ja, här är en spawner. Den tar jag. You need to defeat more mobs before you can destroy their core. Ah. Massor med redstone vet jag inte om vi behöver ha, men jag tog det i alla fall. Ja. Ah. Piston redstone lampor kan jag ta. Det kan vara bra. Det kan vara lite roligt. I'm coming up. Sky high. Ah! Jag fick en potion på mig. Det känns som att det borde vara massa mobs här. Det var en. En spawner. En mob. En så länge. Men jag fick en potion på mig så jag fick blindness. Mm. Jag så gömmer mig lite. Uppe! Hej, hej! Det är skelett utan... Oj, nu fick jag blindness igen. Oh. Det är skelett utan vapen. Stonecutter. Skelett utan vapen låter ju mysko. Nej, men vad fasen är så kastar blindness på mig? Det är ingenting här, det är bara kling. Och så är jag blind. Ja. Oh. Hej! Nej, jag ser ingenting. Jag måste stå och vänta tills det försvinner. Det här var störande. Pistonas. Här var redstone, ja. Kvarts, det tar man. Det är nice. Redstone repeater. Kan man göra kumra om? Nej. Men... Det var ingenting i dispensen. Det var ganska litet det här. Oj, här då. Övervåning. Jaha. Här kommer mobs. Wow! Oh! Han hade brinn. Ja. Det är bra så vi får öva på fighting. Det var äckelskelett var det som höll på. Äckelskelett? Fan, det går bra ju. Vilket doft ljud det var när du var på andra sidan där. Ja, det är coolt där. Här var det hela festen. Legendary! Det här, akta! Åh, jävlar! Jo, det här är legendary skelett. Här får man backa bak, backa bak, backa långt, långt bak. De trigger skada. Iron horse armor. Försöker... Jag springer lite bort härifrån. Ja. String. Vi inte behöver. Aj, aj. String. Åh. Åh. Det är nice. Åh. Ribbone. Åh, pilar. Ja, 32 pilar. Nice. Oh. Legendary har thorns. Aha, du. Men man får säkert någon nice av den. Men den tar nästan ingen skada alls. Den som brände dig var en flint och stil skelett. Han sprang upp en flint och stil. Jaha. Jag har gjort kanske 10% skada. Den kastar... silverfiska på mig. Damn. Jag står och slår han på fötterna på en steg. Ja. Han går inte åt mig, men han kastar silverfiskar. Och sen har thorns och den, han drar mig till sig. Aha, oh gud, det verkar asjobbigt. Åh, han hittade ut! Nej! Han kom ner för steget! Jag gömmer mig i hytten. Här kommer han inte in. Nu har jag gömt mig i styrmanövreringsrummet här. Styrkorset. Jag går ut genom väggen och gittar. Ja, jag skulle också vilja bara hitta ut. Jag tror jag gräver ut bara här. Ja, det var precis det jag gjorde. Jag gömde mig där inne i ja. Cockpitten. Nu vill man ju inte glida ner här, för den höll ju inte så länge. Nej! Men jag la den i hotbar när jag klättrade. Ifall man ramlar ner. Nu är jag nere. Nu är det också natt. Kunde du komma ner med den? Nej, jag tog stegen. Ja, jag springer ner. Här är det silverfisk. Här har softis varit. Jajamän. Jag har fått två nuggets av dem. Och där var järndörr och skelett, ja. Ja, det är där det farliga skelettet som är där. Ja, det vill jag inte vara vid. Nej, du får nog ta en annan väg. Det tar jag. Så... Du gjorde en sån där sovgrej, eller hur? Mm, jag har den till dig. Ja,
Men jag måste hitta ner först. Jag vet inte hur jag gör det. Gå ut genom väggen bara så ser du nog ytterväggen. Om jag går ut genom väggen så är det ju rätt ute i tomma intet. Ja, men jag tänkte då kan du klättra upp på taket eller någonting och gå över till rätt taket sida. Taket kan jag gå upp på, ja. Ja. För det är, den är inte så jäkla stor den där. Nej, nej. Jag går upp en liten bit på stegen här. Känns säkrast för nu är det kul och svart. Nu hör jag fyrverkerier. Ja, jag hörde också. Otippat. Så, I'm on the roof. Ja, jag ser dig. Du är i skärten på den. Du ska till mitten. Jag ser ditt namn. Ja. Ska titta i F5 här. Tror du ser någon? Där tror jag ser stegen, ja. Nej, det där var fan. Kan jag glida ner till stegen kanske? Det borde du kunna göra. Ja, nu ser jag dig. Nu ser jag dig. Du bör kunna glida dit. Geronimo! Läskigt. Jätteläskigt. Vad coolt. Så. Nice. För den här, vi har hangglider, men vad fan, du klättrar förbi mig. Snabb du då. Du drog förbi mig. Ja, jag vet hur. Jaha. Men vi kommer så här äckligen. Kan vi... Fick du den? Ja. Fasen. Vi måste slåss. En deal! Ja. Fan, hinner inte i fatten. Jag måste gå upp och äta mat här. Ja, ja. Åh, gud vad skönt. Nu kan jag äta mat i fred. Ja, för han fattar inte vad han ska göra ändå. Nej, han dum huvud. Oh. Så. Abrakadabra igen. Japp, nu fick jag någon annan. Nu fick jag en som är grön. Nu sover jag. Ja, nu sover jag också. Jag vill gå ut ifrån den här biomen så vi slipper det här rycket. Absolut, jag är på. Jag vill gå förbi den här som är i luften däremot för jag vill se vad det är för någonting. Den där jättegrejen. Jag vill gå hem och lämna med grejer. Vi kan waystona hem. Ja, det kan vi göra. Jag har ju en på mig här. Ska vi... Är det bara en flygande ö det här? Ja, just det. Det var något sånt också. Men det är... Jävla äcklande man igen! Nej, jag tror att det är något byggt, va? Det ser ut som en byggd ring runt där uppe. Den ser... Det är två olika grejer, va? Ja, för den ser... Nej, det hör ihop. Ja, men ja. Det där verkar coolt. Det där verkar jättecoolt. Den vill man ju undersöka. Det vill man definitivt göra. Hmm. You're being haunted. Har du det? Det är en liten enderman här, ja. Är det? Och en... Ah! Vad äcklig! Han är epic! Elit! Fan, den där tänk... Vad gör vi nu då? Så här gör vi. Wait! Warlander, han ska i alla fall spöa på. Han är, ja han är inte, han tar rätt mycket skada säger jag. Ojo, men jag står ju här uppe. Ja. Oh! Alltså du menar att han tar skada på. Ja, den tog mycket skada. Ja men få helvete. Dör jag här. I'm on it. Okej, okay, du burntar till crisp. Jag kan inte respawna. Nej. Nu kan jag respawna. Jaha. Tänkte jag, hade vi sån där super svår på. Nu fick jag börja en helt annanstans. Nu ser vi latest death. Har vi det? Old death och late. Okej, jag är 1400 block bort. Ja, det var därför jag började lagga för du spånade in nytt. Japp. Jag ska... Gud vad det inte laggar här förresten. Alltså gör du inte det? Igår. 500 FPS har jag här. Oh jävlar, har du... Nej... Ja, här ligger din döda kropp. Ja, jag måste gå tillbaka och ta den. Ja. Missed you. Klickar du på den? Nej, jag dödade ett spöke som kom upp i din kropp. Aj, visst just. Här ligger du. Kan jag loota dig? Ja, det kan jag. Jag kan sätta ut en waystone här, men det hjälper ju inte dig, kommer jag på. Om jag inte hittar en till waystone här i sig. Nej, du måste ju klicka på den här. Du måste gå till den där, ja just det. Nej, men jag är som sagt, jag har inte så mycket val. Jag får gå till dig. Men du fick en sån pluppmarkör. Ja. Ja, men då så. Då är du här till nästa gång. Ja, det är jag garanterat.
Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Vi hörs imorgon. Hej då! Hej då!